för Tingsryd Smudeman tillsammans med Enström uppe på blå linjen. Enström står redo för att han hugger lite galet där, och då kan Holmström vända istället. Han har fyra Tingsryd-spelare hacke här. Blev lite avvaktande där Enström, om han skulle gå fram eller inte på den pucken, och när han väl gick fram så var det lite för sent. Ja, nu räddade man ju det med bra skridskåkning hem, och Holmström fick inte liksom plats att skära in. Larsson, om jag säger Smudeman. Oikarinen får tag i den, vidare mot Smudeman var det tänkt, men det var inte den snällaste passningen det. Enström får åka hem och börja om. Oikarinen får inte flytta pucken så där långt utan att han vet att det är en adress, utan då får han frysa, och så får man bli en mer och plocka den pucken med nästa gubbe, tycker jag. Utan så man flyttar långa ytor, vilket är bra, då måste det vara adress på det. Oikarinen med pucken nu, har med sig Santorelli. Och på pucken också, framför mål står Thomas Larsson. Smudeman står ute till höger, och här står Enström. Håller inne med skottet, får inte riktigt ordning på pucken. Orkar inne vidare mot Smudeman, som håller in även han med skottet. Och så kommer en passning istället mot Larsson, men Mostokovs klarar. Johansson försöker få undan, men hindras av Santorelli. Smudeman tar istället och söker än en gång ner mot Larssons klubba. 2 riktigt giftiga avslut där för Tingsryd som byter manskap. Hampus Gustafsson har kommit in med halvminuten kvar. Kim Karlsson lika så. Forsström åker ner och ställer sig framför mål. Kalle Johansson står på blå linjen, och Åsberg står ut till höger. Pucken in framför mål. Forsström får inte tag i det tur. Ja, fan in en Kalle Johansson väldigt, väldigt bra. Man har fått in folk där också som är naturligtvis ännu bättre då i den kombinationen. Så att, bra gjort av Kalle Johansson. Kim Karlsson mot Gustafsson. Bara sekunder kvar nu innan Mora är fulltaligt. Gustafsson letar vidare med pucken, och så spelar man till Åsberg. Så borde man få verka på de här andra puckarna. Returer runt mål. För när han är först på de andra puckarna, då vänder han ut och in på vem som helst. Han är väldigt, väldigt stark runt målet. Han ser alltså 2 minuter för hakning när Smudeman sätter fart. Väldigt fart, letar sig in i slottet, kan komma till avslut också. Och så fångar han upp returen. Santorelli, framför mål står Larsson. För en stund var han faktiskt fri. Och dock inte pucken. Kim Karlsson istället mot Enström. Smudeman har backat ur hetluften och håller sig lite ute till höger. Karlsson, lyckas han hålla kvar den i zon? Det gör han. Vidare mot Santorelli. Så får Tom Nilsson i ryggen. Wikstrand är där också, tar hand om pucken och skickar ner den hela vägen till Tsiakovsky. Smudeman levererar vidare mot Kim Karlsson, som viker av när Nolander står upp. Karlsson igen, publiken är med på noterna. Kim Karlsson, svår passning mot Enström som han ändå behärskar, och så kommer direkt skott. Vad det tänkte i alla fall från Smudeman, ingen riktig träff. Karlsson igen. Letar direkt mot Smudeman den här gången, som spelar snabbt mot Santorelli. Och det var väl knappt Santorelli beredd på det. Det var ett väldigt snabbt pass. Ja, väldigt. Och det är ofta, apropå det här snabba som vi varit inne på, Tobias, som är snabba över centralen, det är ofta det som blir mål, va? Men Santorelli fick inte riktigt upp klubban för snabbt avslut. Som du sagt, för fort nästan. Och då går det snabbt åt andra håll istället. Schumacher som skickar ner pucken och så fullföljer han. Utan det gäller att både skymma och kunna vrida om och trycka dit pucken. Men det kanske forskaren kan, vad vet jag. Hampus Gustafsson tar in pucken. Karlsson som får fortsatt förtroende bara bakom ryggen. Forsström åker och tar byte samtidigt som Åsberg håller i pucken, och det är bara sekunder kvar innan Alsen är tillbaka på isen. När man bestämmer huvudet, utan håller sig kylig och vinner det mentala spelet. Men vi som måste upp med sin aggressivitet igen blixtsnabbt. Dalmora spelare tappat klubban. Samtidigt som Tingsryd alltså spelar 5-4. Det är Holmström som inte har någon klubba. Det säger spel 5-3,5 då för Tingsryd. Vi räknar bort klubban. Smudeman. Enström. Holmström utan klubba. Enström. Oikarinen, där ligger Mora-klubban också. Santorelli. Ja, man måste få upp puck här. Santorelli står kvar på hörnan där. Man måste in med folk.
tätare på buren, annars blir ingen mål. Santorelli, titta här, Santorelli står i hörna. Måste in på bur. Smudman. Så kör tillbaka pucken, men då är Jonathan Johansson där med. Han hade kvar sin klubb och den var lång. Ojkar in den. Tar ett våldsamt skott, men skulle kanske ha struntat i ett slagskott där, för då har Mora spelaren in med klubban precis. Framförallt får den på bul, va, så att det kan hända grejer där, inte bort i hörnan. Karlsson får Tom Nilsson på sig. Cedergren fyller på för Moras del. Santorelli är där. Karlsson får upp pucken mot Enström. Forsström har kommit in. Enström vill ha tillbaka den. Smudman istället. Framför mål Santorelli. Ja, Forsström åker ner och ställer sig framför mål nu. Enström. 30 sekunder kvar i powerplay. Kim Karlsson tar skottet. Forsström stod där fram och skymde. Karlsson igen. Publiken är med på noterna som ni hör. Smudman. Blir av med pucken mot Wikstrand som rensar undan. Ja, jag förstår inte. Eftersom det finns plats uppe för Tommy Enström och Kim Karlsson att sätta upp det så... Och komma åt sitt skott, så förstår inte jag varför man står med en forward bara i hörna och en framför mål, utan tätar in på stolparna och bibehåll den som är framför Mustakovs. Då kan det hända grejer.